Ja, hei Ronny. Velkommen tilbake til esmark.se. Nå har det gått noen dager siden valget. Har du noen reaksjoner å delge oss? Ja, det er oerhørt gledende det valgresultatet som vi gjorde. Det kjennes jättebra. Det kjennes bra efter den valgrørelse vi har haft og sånn at resultatet blir så bra som det blir. Der vi går egentlig med uforandrede mandat og sånn. Man kan alltid säga att man hade förhoppningar om annat också, att det kunde bli bättre. Men vi är jättenöjda med det resultatet ändå som vi fick. Så att jag skulle vilja egentligen tacka väljarna för det förtroendet vi har fått. Jag skulle också vilja tacka alla valarbetare och sådana för allt arbete som har lagts ner. Ett stort tack till ett strålande resultat. Jag deltar i det här tacket med ett varmt hjärta som arbetarkommunens ordförande.